Lite ström kvar i batteriet efter barnkörningen, så jag leker runt lite hemma i kvarteret. Tuggdäckarna funkar väldigt bra. De är gamla och slitna, men bra grepp i dem. Och det här är som sagt på 4S då, och jag tycker det här räcker gott och väl. Det behöver inte vara snabbare. Ser att det är rejält med kraft. Sådär, nu tror jag vi går hemåt. Ha det gött, hej!